Och de första två korten idag går till Ylva Höglund. Hon fyller 19 år. Och grattiskramar kommer från Ove, Petra och Berit. Och på det andra kortet så är det kramar från Märta, Svea och Mor. Vi skulle vilja fira Ann-Sofie Sia Svensson i Visby. Hon fyller 20 år idag. Önskelåt är Walking in Memphis med Mark Cohn. Grattiskramar från mamma, pappa, Therese och Katarina.